Det svenska får kvinnligt sällskap här på scenen. Jag blir jättenervös. Ja, jag har inte haft kvinnligt sällskap på scenen sen ja, när mamma kom upp och knuffade bort mig där från julkrubban på julspelet i skolan. Och det är inte om att Josef hade erektion. Här kommer hon i alla fall. Den lokala förmågan står här för egen Anna-Karin Andersson. Vad roligt att du kom. För din kram. Hej. Och gud, släpp inte snälla. Vad svettig och god du var. Ja, men lite trevligt ändå. Lite, va? Friktionen blir mindre liksom sådär. Vad mysigt, hörni. Vad säger, ska vi sjunga? Ja, vi säger som katalogen alltid brukar säga. Lyssna till ditt hjärta. Ja, det kan du gå med. Kom då, va? Också. Nu tar vi på oss finkostymerna. Jag har några näshår också. Jag går på Stadshotellet idag.